Eyes and ears, guys. Here's what's going on. This is a large roundup of a potential heavy hitter and the men working for him. This isn't going to be some fucking stroll in the park, boys. We've got an arrest warrant for Amos Vole and a search warrant as well for evidence of the production of pornographic material involving minors. The adult film guy? The very same. Our cybercrime team has traced numerous wires from an offshore account that were being sent right to Brixley Talent Time every Sunday for the last 6 years. The shell company that holds this account was established in Bucharest, Romania, which happens to be where Amos's wife is from. She slipped up, and we tied a transaction from the shell company to Amos's personal account. That's about as much as we needed to get the all clear. Boss, what's the risk level here? Well, these are definitely going to be the same guys that we saw when we went for Brixley. Lots of ex-military, probably ex-cop. They're well-armed, and if the talks the dicks had with them are anything to go by, these guys are also well-paid. Threat level's gonna be high. What's the entry? Single point of entry on the road that leads to his home, 1962 Irwin Drive. We're up in the hills of Los Clemente. That means a lot of rich people, a bunch of movie stars and directors. Keep an eye on what's past your target if you have to get in a gunfight, because those guys would love a chance to sue the department if they caught some property damage. I should mention, it gets even more complicated. We've got surveillance on the target location now. They're reporting it looks like there might be a birthday party starting for Vol's teenage daughter. I know. Ordinarily, we'd never choose to serve this warrant right now with that going on, but time is of the essence. Somehow the banks also tipped off police in Romania, who, despite our requests to wait, are set to seize his assets there as soon as the business day starts there. Once that happens, Vole is going to be tipped off and any evidence at the house will be turned into a big pile of ashes. Are we going to run into the same problem as the last time where the DA was parked right out the front of the house? No, this place has some tight security. They'll know we're in there the minute you guys step onto Irwin Drive. Won't be any vehicles blocking the way, fucking up our shit. All right, let's roll. We're going to be running on our regular channels. Main is TAC 1, backup is TAC 4 Northern. Let's go. All right, Amos Vole är primär måltavla. Och säkerhetsdetaljen ska också gripas. Civila är Daniela Vole, som tydligen är hustrun, men vi kan utgå från att hon är misstänkt också. JD Vole, som uppenbarligen inte verkar vara involverad i hela grejen. Det verkar dessutom som att hon inte riktigt vill fira sin födelsedag med de här personerna. Hon är vegan, men trots det har de ett barbecue. Det verkar inte som hon känner personerna som är där, och hon får inte de gåvor hon vill ha. Så det kan lika gärna vara en ursäkt för någonting annat. Vi tar en titt och ser. Vi kommer att justera vår utrustning för idag. Vi kommer se till att vi alla bär CS-gas. Vi kommer i och för sig ha ett tyngre vapen än K-pisten där. Istället så tror jag att vi kommer ha P90s. P90s med småsikten. Ljuddämpare är inte nödvändigt. Och sen så laserpekare kör vi till det. Pistolerna kan vi behålla, ljuddämpare. Det finns ingen poäng på den punkten. Vi kör light armor på den punkten, och sen så kollar vi CS-gas, allt väl. Och sen så sparar vi det. Sen så kommer vi behöva justera en sak i alla fall, och det är CS-gas loud. Vi kommer vilja ha åtminstone några här som har... Du får ha ett hagelgevär som... Och då får du vara loud breacher. Sådär. Loud breacher. Bravo. Får vara standard CS-gas. Charlie är loud breacher.
Och Delta är CSGAS Loud. Poängen är att vi ska ha så mycket tårgas som möjligt för den här operationen. Vi ska fylla varenda rum vi kan med tårgas. Vi ska få dem att hosta. Vi ska få dem att ge upp. Förhoppningsvis kommer det lyckas också. All right, laserpekare på. Var beredda. Rör er framåt. Kom igen. Utgå från att vi är röjda så fort vi stiger in på premisserna. Element. Provide cover. Ställ upp er vid dörren. Ska se om vi har något. Jag kan inte se om det är någon där eller inte, men öppna och få in CS-gas. Vi har ingen sköld med oss den här gången. Gasen kommer vara vår sköld. Bra, tack så mycket. Duktig pojke. Misstänkt hanterad. Oroa dig inte, om du, vi kommer kontrollera om du har någonting med det här att göra. Tårgas kommer. Öppna med spark och få in gas. Kör. Fyll rummen med gas. Kör bara. Get down! I want to see hands! Breaching! Breaching! See us out! Bevismaterial! Moving in! Fortsätt fyll! Dropping the light. No contact. Det kan finnas en säkerhetslogg där. Talk to Element. Har ni säkrat civilperson? Bra, öppna dörren. Notifying trailers. Är det de där? Nej, bra. Bra jobbat. Vi fortsätter. Enter the room and clear. Roger. Fall in behind me. I'm with you. Följ mig. Öppna hagel, CS-gas. Kör. Var noga med att hålla koll på den andra också. Jag går in här och kollar om jag har missat någonting här inne. Ja, vi hade hittat lite någonting av det där var misstänkt, så det var bevismaterial till slut. Hagelgas, kör! Hittade någonting här inne? Ingen i duschen. Finns ingenting här heller. Det verkar vara ett gästrum. Hagelgas, kör! Talk reporting. Copy. Clean house and we'll take them out. Hantera misstänkt. Jag vet att han har gett upp, men jag... Oj, den där granaten flög nog lite längre än vad jag hade väntat mig. Hands up now! Hands up now! I got nothing here, get light out! Down on the ground, now! Dumt gjort, grabben, dumt gjort. Det var också därför som jag ville ha...
också därför som jag vill ha en granat här nere som kunde täcka mig medan jag hanterar de här. Misstänkta hanterad. Misstänkt hanterad. Rent krasst behöver vi inte alla levande. Jag ser inte var eldgivningen kommer ifrån, så vi ignorerar den för närvarande. Kontrollerar om de hittar någonting här. Nej, det gjorde de inte. Det verkar bara vara ett vanligt gym. På mig. Var försiktig, det finns en skytt här någonstans. Hands on your head, move! Gas kommer! Ja, hon får gärna filma hur vi fyller rummet med gas. Fyller rummet. Gas överallt. Rapportera in. Vart har ni kontakten? Vart är kontakten? Kontakt har kapitulerat. Två kontakter. Misstänkt hanterat. I just work for the guy, all right? All right. Misstänkt hanterad. Bra jobbat. Move in, clear the room. Ready. Enter and clear. Förbered gas. Gas. Kommer. Eldupphör. Låt gasen verka. Hanterad misstänkt. Bra jobbat. Misstänkt. Fortsätt. No way, man. I didn't do shit. Don't shoot. I'll get him ready. All right, hanterad misstänkt. Jag kontrollerar resten av rummet här. Vi verkar vara okej med resten. Dörr öppen, allt klart. Lite plockmat bara. Försök inte ta någonting av det just nu. Det kan vänta. Han har uppenbarligen blivit tipsad. De håller på att förstöra bevismaterial här. Droger. Ja, kul. Då kan vi plocka honom på innehav också. Ladda om granatkastan. Så kör vi. Fall in. Följ med mig. Kontrollera alla rum. Police, get your hands up. Down on your knees. Put your hands up. Vart är den misstänkte? Jag kan inte se honom. I'll bag it. Misstänkt han död. Evidence secured. God damn it. Hands up. Above your head. Misstänkt. Turn around. Keep your hands up. Jag har honom. I'm just a kid, man. Nej, du är lite mer än så, men okej. Okay. Vi kör. Proceed with caution. Drop your knee. Ladda om.
misstänkt hanterade. De träffade civilpersonen. De hotar civila. Engagera fritt. Jag repeterar, engagera fritt. Så länge de hotar civila måste vi avsluta det här nu. Herregud, vad är det för kompetenta jävla som startade en eldstrid mitt bland civila personer? De visste att vi inte hade en jävla chans. Fortsätt säkra födelsedagsfesten. Ta hand om det. Jag går runt så länge. Good to go. Entry team to talk. Talk to high ground. Roger, entry team. Great work. Keep going. Off me, douchebag. Misstänkt hanterad. Roger that. Trailer's on route. On me. Move. Kom igen. Vi går igenom det sista här och så. Det borde bara vara rutin från och med nu. Rensa upp det som finns kvar. Yes, hanterad. Ooh, no entry allowed. Vi såg aldrig den där skylten, eller hur? Få in en gasgranat där. Kom igen. On me. I got you. Redo. Spanar. Det verkar inte finnas någon här. Öppna den andra dörren och få in gas genom den då. Jag ser till att få in lite gas den här vägen. Fyll rummet bara. Så mycket CS-gas ni kan. Framtvinga kapitulation. Vad i... Hela helvete. Mordroten kommer vilja ha hanterat det här. Inga fler granater. Vi får utgå från det vi har. Misstänkt nedkämpad. Ja, det här kommer ta ett tag för oss att hantera. Helvete. Vad i hela helvete? Vad i hela helvete? Helvete. Okej, jag vill se kontrollerat agerande. Känslorna har ingenting med det här att göra, okej? Vi griper dem som vi kan. All right? Misstänkt hanterad. Just make sure my pay goes to my kids. Vapen hanterat. Påbörja sökning. Kolla vad som finns kvar. Tak, vi behöver trailers här inne. Vi behöver jävligt mycket trailers. Mängden bevismaterial är stort. Det finns vad som ser ut att vara tunnor med... Jag kan inte ens slut... Vi kommer behöva mordroten här i alla fall. Vad det där är kan jag bara gissa. Och gissningarna är inte trevliga.
Det är bra, fortsätt. Det verkar vara klart här i alla fall. Fan om jag inte kommer behöva skicka hela laget och sen mig själv till terapi efter det här. Bra, fortsätt genomsökningen. Säkra alla bevis så får vi fast de här jävlarna, okej? Okay? Framförallt den där... Jäveln, vi lyckades få levande. Ta hand om dem alla. Det ser ut som att de har spelat in saker här. Tur att jag missade den där sista killen. Det hade inte varit speciellt kul att försöka förklara varför vi hade varit tvungna att... Talk reporting. Copy that. Put him on safe and let him hang. Great job. Helvete.